Hedestad, det är inte bara någon jävla ridskola vilken som helst. Sätt tillbaka fram. Här finns det människor som bryr sig. Släpp saden! Men att se tjejer som er och veta att om ni inte hade kommit hit till Hedestad, då hade ni varit jävligt illa ute. Vilken jävla sopa du är. Tommy kan bli så där ibland när han druckit. Vad hade jag gjort utan dig, Frida? Det är något som inte känns bra med den här gården. Vi måste hålla ihop. Se till att ingen av oss blir självmående. Och ni två går härifrån. Jag vill inte ha er här. Nej, vi väntar på Bettina. Gör som jag säger då, för helvete! När jag var liten så hade vi en stalltjej som hette Molly. Min pappa hittade alltid nya sätt att manipulera, skrämma och bestraffa. Vad vill du göra? Vill du gå till polisen? Ja, det vill jag. Pappa har inga spärrar. Alla som har satt sig upp mot honom har fått betala ett väldigt högt pris. Det blir värst för dig själv. Det är inte bara jag, det finns fler tjejer. Om det finns 1% chans att det här stämmer, så ska ju för fan ungarna bort därifrån med en gång. Eller sen, jag tror inte på det. Vem tror du att de kommer tro på? En vilsen tonårstjej som kommer från ett missbrukarhem. Eller ett stadgat par som driver en av landets bästa ridskolor. Jag är så jävla korkad, jag skulle ju bara hållit käften. Min pappa är inte typen som ångrar saker. Men en sak tror jag nog mer. Och det är att han inte bara lät Molly vara i fred.